Hej tjärn, bloggen nu ser lite muppig ut. Och det här är min muppiga kompis, Bella Pella. Tack så mycket! Ska du inte berätta vad vi ska göra? Nu ska vi gå hem till Ida och gå ut med hunden på hunden. Kolla! Ja, vi är så snygga alltså. Det här har vi tränat på länge, de här grimaserna. Eller hur, Emma? Ja. Men nu kan vi dem, de sitter perfekt. Ja. Hej då!